Tjenare, tjenare. Den här rösten kanske är igenkännbar för vissa där ute, och för vissa där ute så är den väldigt, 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 väldigt okänd. Och ja, mitt namn är Oliver Andersson, kommer från den lilla byhålan Arboga i Västmanland. Mitt nickname är Kompan, som ni troligtvis kommer se i titeln eftersom att det här är min roll call. Jag tror inte ni bryr er så mycket om min IRL-liv liksom. Jag tror ni mer vill veta vad gör jag på min kanal och vad fyller jag för funktion i Splay Gaming. Jo, det jag gör på min kanal är bland annat livecoms, vilket börjar bli en väldigt, väldigt, väldigt stor standard här på YouTube. Men folk brukar se mig ganska unik, och jag hoppas att ni också kommer göra det. Och jag är även väldigt, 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 väldigt uppmuntrad på min röst. Folk tycker väldigt, väldigt mycket om att lyssna på mig, och nu sitter jag här och upprepar grejer väldigt mycket. Men det kan bero på att jag inte spelat in någonting på, eller en commentary på väldigt länge, så det känns väldigt ovant. Men som sagt, det är på min kanal bland annat live commentaries. Kommer även upp en del Let's Plays här och där. Väldigt mycket vloggar har blivit senare tid också. Jag har en serie vid namn Fredag med Kompan, där jag gör olika challenges och diverse roliga grejer. Så jag tycker ni ska spana in där på min kanal. Och som sagt, det är det jag gör på min kanal. Kan man gå in lite på gameplay. Vad är det vi ser idag här på min lilla video här? Jo, först och främst såg vi ett gameplay från Titanfall med SMG tror jag det var. Och här har vi ett gameplay med AK-47an på en karta som jag faktiskt inte kommer ihåg vad den heter, för jag har väldigt låg koll på kartorna i Call of Duty. Men det här är det Call of Duty som jag är väldigt, väldigt, väldigt fast vid. Jag älskar MV3. Det är nog det bästa Call of Duty som har hänt genom tiderna. Så det är väldigt mycket MV3 som kommer upp här på min kanal. Det är livecom då, så att säga. För commentaries är inte riktigt min grej. Jag är inte så fast i det. Och jag hoppas att ni kommer kika in på min kanal och prenumerera och tycka att jag har en bra plats här i Splay Gaming. Jag är inte riktigt som alla andra YouTubers. Det får ni räkna med när ni går in på min kanal sen. Jag har ett väldigt, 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 väldigt konstig humor. Den kan vara svår att förstå för vissa, och för vissa så kan den vara väldigt, väldigt underhållande och rolig. Och jag hoppas att just du som kollar just nu tycker att jag är underhållande och rolig. Det finns nog inte så mycket mer jag kan säga här än att sitta här och chattra upprepande grejer, och det vill inte ni höra, hoppas jag. Och jag hoppas att vi kommer få roligt tillsammans. Och nu hör ni säkert en hund här i bakgrunden som håller på och piper. Ber om ursäkt för det. Men det här var nog allt jag kunde komma med i denna rollcallen, som det kallas på Splay Gaming. Kanske skulle ge ett litet smakprov här på min radioröst som jag är lite småkänd för. Vi kan köra ett litet vi kan köra en liten grej här då. Ja, det här är Kompan och vi lyssnar på Solero Seconds Away. Ja, ni vet inte vad jag sitter och chattar om. Glöm inte att klicka på gilla knappen för att det hjälper så sjukt mycket. Så hörs vi i nästa video här på Splay Gaming eller på min kanal om du kikar in. Tack och hej. Leverpastej. Booyah.